jag löst den här algebra, så Jag tänkte visa hur man löser den här eh, grafiskt också. Och jag börjar med att skriva samma sak. Jag ersätter n av t med 150. Så jag får 150. En lika med 250 dividerat med 1 plus 249e upphöjt till minus t. Sen går jag till grafläget. Så jag trycker meny här. Går till 5 grafläget. Och så sätter jag in vänstersidan som en funktion, så jag skriver 150 som funktion 1. Och så skriver jag högersidan som en ny funktion, 250. Parentes 1 plus 249. E, var har vi e E upphöjt till minus T. Som när vi räknar på miniräknaren blir det ett X. -a. Så det här, när jag trycker execute så får jag det att skrivas om så att jag ser att det är samma sak här och sen då så trycker jag shift v-window och så sen så kan vi ju gissa. Vi vet att det är ett positivt tal så vi kan ju börja från 0 här till 20 dagar Sådär. och så sen y kan vi ju ta från minus 10 personer bara för att få med x-axeln och så sen så största vi kanske tar 300. Sådär. bara för att och så sen så väljer jag DRAW. Så ser vi hur det här ser ut. Så Den här blå det är 150 och den röda det är den här funktionen, en av T. Och så ser jag att de korsar varandra och där de korsar så måste de ju vara lika stora. Så jag söker skärningspunkten här. Så då kör jag Gsolv och så sen väljer jag Intersect, F5. Och så Sen så ser jag då att 5,92 dagar. Så x, är eller t, då blir det här. Vi måste byta tillbaka så att det inte blir konstigt när vi tittar på uppgiften. T är ungefär detsamma som 5,9 dagar. Så svaret på den här då blir att efter cirka 6 dygn Så var 150 elever smittade av mässling. Sådär.